Hej och välkomna till julmusikalendern och den 22 december. Idag ska vi pröva Soinich julmust original. Soinich tillverkas av Kopparberg och är fatlagrad. Jag försökte kontakta dem för att se hur den är lagrad, men jag fick aldrig något svar. I alla fall. Vad ska vi se? Naturlig humlearom och maltarom. Så varken malt eller humle i den här heller. Då tar vi öppnar. Ska vi se. Bra skumkrona, men den dör ganska fort. Då tar vi luktar. Det är lite kaffetoner i lukten. Trä. Jag tror fortfarande att det har med lagringen att göra. Att den luktar så här. Ni vet när man tvättar ur en termos med kaffe. Ungefär så luktar det här. Och typ lite cola. Inte Coca-Cola utan kolasås ungefär. Då tar vi i alla fall och smakar. Den har rostade toner. Man känner helt klart att den är lagrad. Dock står det inte på hur länge den är lagrad. Den här är faktiskt väldigt god, enligt mig. Den smakar inte som traditionell julmust. Den är väldigt annorlunda i smaken. Den är mognare. Den är mörkare i smaken. Den har toner av kaffe. Den är faktiskt väldigt god. Och kanske lite vinaktig. Men det kan vara för att den är lagrad på ciderfat. Vilket jag ska ha osagt, för jag vet inte som sagt exakt hur den är lagrad. Men det är min teori. Så, ett betyg på den här får den en 8, tycker jag att den är värd. Den är annorlunda. Förvänta dig inte vanlig julmustsmak av den här, för det kommer du inte få. Vad mer? Jo, en sån här flaska kostar ungefär mellan 13 till 16 kronor. Vanligtvis säljs de i 6-pack för ungefär 65 kronor styck.
Ja, det är det. Så i alla fall, det var allt jag hade för idag. Jag hoppas att ni mår bra och jag får ses igen imorgon med ett nytt avsnitt. Hej då!